vi har lite... Ja, vår mission är väl att försöka få in ny estetik eller liksom pusha estetiken för Gambesoner. Vi gillar historiskt och vi vill gärna se vissa saker mer. Så vi kommer utgå från historisk estetik och föreläsa om det. Och hur vi har gjort på ett par olika sätt, olika tekniker. Ja. Jag heter Gil Edgar. Jag har sytt ett gäng skyddsplagg. Alldeles för många. För att jag ska bolla min sanitet. Och sytt ett gäng olika varianter, så jag kommer ta lite mer om det. Och jag heter Carl. Och jag har sytt en. Och hoppas slippa sy fler. Jag har gjort en, så jag kan föreläsa om det. Sen är jag klar. ja. Så. Du får börja. Ja. Gambesoner, skyddsplagg, aketoner, vad man nu vill kalla det. Det finns massa olika begrepp och liknande. Jag brukar använda ordet pansar, för det är det svenska för gambeson. Det benämnar det egentligen inte tjockare plagget. Jag kommer inte här ta upp de skyddsplagg som finns i antiken, det vill säga grekiska eller romartiden eller liknande. Och jag har mest fokus på Västeuropa för att ha någon sorts begränsning. Annars kommer jag stå här i all evighet. Det mesta som finns är bildkällor som här är Bajötapeten. Det finns lite andra. Det finns få fynd. Därför att de flesta fynd det är tyg och de försvinner. Och de flesta som finns bevarade är bevarade i kyrkor som reliker eller gåvor för att man har lyckats vinna ett slag eller liknande. Och då är det oftast högstatusplaggen som finns bevarade. Det finns, vad jag vet om, ingen, möjligtvis en liten bit bara av en snubben i ledets variant. Och skyddsplaggen, de har man ju på sig för att skydda mot slagen. Det är inte, ett slag kommer emot den har ju oftast en kinetisk kraft. Och plagget har man på sig för att absorbera upp det här slaget och föra det runt kroppen. Samtidigt som att hålla kvar de viktiga organen som man har på insidan. Så nu har jag lite förståelse om varför man har på sig. Skydda och hålla organen på plats. Chocken kan fortfarande, av ett slag kan fortfarande döda. Med det så börjar vi med de tidigaste från medeltiden. Då, som vi, det vi valt att hålla oss till. Och det är då Bajötapeten. Vad man tror är tygskyddsplagg. Det är de här gambesonerna som ni kan se på ryttarna. De här fyrkantiga små romberna. Snubben som är längst till höger och har ringar. Och därför tror man att det är ringbrynja. Och ni ser att de har typ samma teckning som de är ringbrynja. Och man vet inte exakt hur de här är. Eller om det är gambesoner, pansar eller liknande. Det vet man inte, men man gissar. Det här är ett fynd från Irland. Det är faktiskt skinn. Det är alltså inte tyg längst ut, utan det är skinn. Man har kviltat. Och det, vad kviltningen bestod av, alltså materialet som är mellan, vet man inte riktigt, för det har försvunnit. Men det är alltså ett skinnplagg. Det finns i Dublin. Om man vill leta på det. Från början så är de ganska lösa. De går från knäna till armbågarna. Sen började det komma in på 1100-talet när ringbrynjan började bli längre, så började man skaffa längre skyddsplaggar under. För man har oftast ett skyddsplagg under ringbrynjan, för att annars funkar inte ringbrynjan precis som den ska. Eller som man vill göra. Så här är en vante som man har hittat med en arm som hör till, som gjorde i silke och lin. Så det är också en högstatusgrej, för där finns också då en kyrka. Det utvecklas vidare. Det här är från mitten av 1200-talet. En bibel som kallas Majowski-bibeln. Här börjar man se att skyddplaggen även finns på benen. Man börjar se stygnen efter dem. Man börjar verkligen kunna ana att det är hur de ser ut. Man ser att de är vantar, att de sitter ihop.
Ni kan ju även se att det finns i ringbyggnaden som är borta till vänster där, så ser ni att den har en, liksom en vante som hänger på. Den ska ju då passa ihop med vanten som är där. Det är även under 1200-talet som man kan se att de har vadderade skyddsplagg på benen. Innan så verkar man inte se det i källorna, och efter mitten av 1300-talet så verkar de försvinna också. Det, vad jag vet om, så finns det egentligen inget bevarat plagg som skyddsben. Det finns ett som man kallar som det, men det verkar snarare ha varit ett plagg för att ha små metallplattor på sig. Det har alltså inte varit en kviltad, vadderad plagg, utan ett plagg för att ha rustning på. Lite som en brigandin. Eller ett visbehållisk. Här. Nu behöver vi komma till det som den delen som vi gillar. Det som vi vill se i Light Sverige. Det snygga, det estetiska, det kroppsnära. Det här är en ett plagg som kallas ProPoint, eller för att knyta upp. Och det är bevarat av bevarat efter en relik, och det är en kille som heter Charles de Blois, och det brukar kallas de Blois för att man ska veta om det. Och den här är ett fantastiskt vackert plagg. Det är gjort i silke och det är otroligt många delar och det är otroligt komplicerat. Men just plagget där är ingen skyddsplagg. Utan det var ju också ett mode som gick, att man skulle ha de här plaggen. Och de var väldigt lika, både skyddsplaggen och de civila plaggen. Den här bilden som jag har tagit här är, kan ni se att det är också en civil, men det är, att den inte var bara använd där. Det finns fler bilder på den här när man kan ana att den används i ett militärt kontext. Så därför brukar man anse att den här varianten är liknande de skyddsplagg man har hittat, eller som man tror har använts. Ni ser att den har en uppbyggd för att bygga upp ett glob i kroppen. Det kan man även se på andra rustningar under den tiden, när man har ett harnesk som är väldigt globformat. Man skulle se stor ut på överkroppen. Så att det var väldigt så format för att ge en viss kroppsidealism. Det som vi gör idag. Fast även då med rustningar. Och den här är då stoppad med bomull. Och då har det kommit upp namnet av aketon av bomull. Då brukar man kalla de tunnare skyddsplaggen som finns. Som man har underrustning oftast. Den här är gjord med knappar. Och det är inte alltid så käckt att ha knappar underrustningar. Du kan få en otillig smäll. Och för att knapparna ska funka så behöver de vara lite hårdare. Och då kan knappen skapa chockskador på kroppen. Det här är väl någonting som vi kan ana liknar någonting som vi ofta ser i Sverige. Det här är Edward of Woodstock, eller Svarte prinsen som man kallas. Det här är inte ett plagg som han själv har burit i strid. Det här är ett plagg som har bevarats till hans gravsten. Och den är alltså gjord i sammet, blått och rött kvadratiskt. Men den är också, faktiskt, den här kanske inte ser det på bilden här, men den är kroppsformad. Så man får också den här formen som man vill ha, den här, man vill ha på överkroppen. Samma stil på 1300-talet som vi pratade om här. Fortfarande här formen. Ni ser att det är inte rakt i sömmen längst fram där man har knäppningen. Den är också insvängd då för att lättare kunna bilda den här illusionen av kroppen man vill att det ska se ut. Den här kommer ifrån Portugal. Och är bevarad efter att den första kungen av Portugal tyckte, woho, jag spöar fransmännen. Tack Gud, du får den här av mig. Så, jag vet faktiskt inte vad den här är stoppad av. Jag har inte lyckats hitta det. Men den är uppenbarligen kviltad och den har jag använts i strid. Så att av de här tre från 1300-talet som jag har dragit upp här än så länge, så är den här den enda som vi vet om har använts i strid. Och den har inga ärmar och inte, verkar inte ha haft ärmar. Den möjligtvis haft att lösa ärmar vid sidan om. Men man har inte kunnat hitta stygnen som visar på att den har haft ärmar. Den har alltså troligtvis varit överrustning. Möjligtvis har man haft ett anisk över. Lite i samma stil som en annan som jag har här. Som kallas
Groupon. Också bygga upp kroppen. Den har man alltså inte heller över, under rustningen, utan det är någonting man har över. Man kan även se, om ni tittar i högra delen här borta, så kan ni se att det är en springa, och där verkar man ha haft svärdet. Så man har haft liksom allting under, och så har man kunnat haft svärdet genom den för att kunna lättare kunna dra. På 1400-talet så går man, istället för att bygga upp den här bröstkorgen som stor och manlig och kraftig, så vill man markera midjan än mer. Genom att dra in den och liksom acceptera att det ska vara en smal midja. Och det kan man ju även se de, speciellt i de gotiska rustningarna som finns, de här, hur uppbyggt liksom det ska vara. Här har vi en målning. Jag vet, kommer jag tyvärr inte ihåg exakt vad det är. Här ser ni också att man har, här är med en snubbe i ledet. Ni ser att han har ringbrynen under. Och det finns det väldigt många källor på som säger att man har just ringbrynen under pansaret. Laketonen, eller vad man vill kalla det. Det finns flera källor på dokument från England med, där långbågsskyttar har blivit utrustade med en hjälm, en ringbrynja och en 10-layer jack. Och det verkar antydas i den att man ska vara över ringbrynja. Och den här 10-layer jacken verkar vara en skyddsplagg gjort av 10 lager linne. För man ser att de har beställt mycket linne. Material. De flesta högurs skyddsplaggen verkar gjorda av väldigt speciella material. Det är silke, det är sammet och det är dyra grejer för att just visa upp att man är rik och cool. Vilket gör att om man är rik och cool så blir man inte dödare strid, då blir man bara fångatagen och någon kan bära massa lösensummor för. Om man är en snubbe i ledet, du är inte lika cool, alltså inte värd att ta fångatagen, då dödar vi istället. Choppa, choppa. Den här är ett förstoring från den bilden som jag visade innan från 1400-talet. Det är alltså linne i två olika lager och mellan detta så har man ull. Alltså okardad ull som man har lagt och sen sytt igenom för att hålla fast. Det är möjligtvis att man har stoppat lite grann. Men det tyder på att det mesta att styrningen går alltså igenom de här ull-lagren. Så man har alltså två lager linne eller något annat tyg vad man nu vill ha, eller skinn. Jag har gjort en själv i skinn. Det är ganska trevligt att jobba med och det blir ett väldigt snyggt resultat. Och det finns ju faktiskt källor på som man kan ha det. Jag har inte själv gjort i sammet eller i silke eller liknande för att jag har inte hittat tillräckligt bra sammet och silke blir så förbannat dyrt. Och det är lätt att se misstag i. Så. Två lager linne. Någonting emellan. Som sagt, här är då okardad ull. Jag själv har använt flesta gånger jag har använt flera lager av gamla militärfiltar. Vi har massa grejer här framme som man kan få kika på efteråt. Jag har en gammal pansar här som jag har gjort som består av minst två lager militärfiltar på kroppen och så har jag tunnare på armarna för att lättare kunna hoppa rörligheten. Ett annat sätt att använda är även lindrev. Och lindrev är sådant man använder när man tätar hus och liknande. Det är ju oftast väldigt ekologiskt. Det är bra egenskaper att hålla värme och föra ut värme och så. Nackdelen med det är att det kan ruttna så man behöver se till att ens plagg torkar mellan användningen ordentligt. Så man inte lägger i ett förråd och så kommer man tillbaka ett halvår senare när det är dags igen och bara hopp. Sen finns det även de som använder, precis som i de historiska källorna, att man använder då bomull. Och då är det oftast bomull ifrån sådan bomull man använder i stoppningar till möbler och liknande. Det finns de som även fuskar hejdlöst och använder
syntetiskt stoppning, alltså man använder i värmejackor och liknande. Det är väl lite väl fusk, tycker jag personligen. Folk får naturligtvis köra på det, men tänk på också på att det håller värmen på olika sätt. Ha gärna naturmaterial, för det är bättre på att fördela ut värmen och fukt och liknande. För ni kommer bli fuktiga i de här plaggen ni har. Det är så. Ni svettas i dem. Det är så. Ja, design. Här har vi Thomas. Här får man inte. Thomas Neyman. Han driver bland annat Battle of Visby, en del och driver det. Och han har ju då rekonstruerat väldigt mycket baserat på den du visade tidigare, Charles de Blois. Så det här är ett exempel på en nutida, någorlunda seriöst återskapat plagg. Då ska vi se. Vilken form eller som man syr och designar bygger ju väldigt mycket på vad man ska använda den till och vad man har för tanke med den. Vill man utforska hur det fungerade med rätt material och sånt, då hamnar man mer åt reenactment och kan försöka hitta liksom rätt källor och rätt material och rätt form och så. Ska man åka på live och springa jättemycket och svettas jättemycket och inte ska slåss med stålvapen, då kan det vara värt att göra en lite tunnare så att man tål att svettas lite mer i den. Ska man sy den för hand eller på maskin, eller det är ett designval alltihop, vad man ska ha den till själv om man sätter sina gränser själv, men gör det till medvetna val så att ni bestämmer själva vad det är ni ska ha den till och varför. Sen beror det på om det ska vara ett skyddsplagg i sig själv eller om ni ska ha någonting över. Är det ett tjockt plagg som pansar eller drabbtyg som det kallas ibland också. Det är en stor bastant sak som i sig ska tåla eller föreställa att det tål någonting. Då är det en helt annan sak än om det ska vara en rustjacka som det här som ska vara under en rustning. För då ska den vara smidig och är det mycket viktigare var den är tjock och tunn och hur den är byggd till en rustning. Jag tror att det är många som har köpt en gambeson eller sytt en och sen så har de köpt en rustning från någon helt annanstans och så passar de inte ihop eller det går inte att lyfta armarna mer än så. Eller ja, sakerna passar inte riktigt. Och det är ju en tillgångsfråga också, om man har möjlighet att skaffa en rustning som passar en mer eller mindre och inte. Eller om man har möjlighet att ändra på den själv så att den passar mer eller mindre. Eller om man köper en gambeson eller syr den till sig själv så att den passar och, eller inte. Men rustning och gambeson sitter ihop. De måste matcha varann för att fungera bra. Och tjockleken då, det är ju som särskilt under 1300-talet, man vill gärna ha duvbröst som man bygger på. Jag har dubbla lager över bröstkorgen för att få det större. Sen ska man gärna ha det här globharnesket över som ger ännu mer och slutar ganska högt. Så det är liksom oskyddat här, då har man brynja. Nästan ingenting i armvecken under armarna, för där behöver du kunna röra och svettas lite så. Sen mer på utsida armar, på axlar, för här hänger också rustning så att det behöver skydd mot slitage eller fördela vikten från plåt. Och det är i princip samma om man inte har rustning, fast då kan man biffa på allting mer. Olika sorters av knäppningar. Jag har knappar på min hela vägen fram. Och underarmarna. Så här.
För det tycker jag är snyggt med knappar. Jag tycker också, eller jag känner att jag får lite klaustrofobi om jag skulle snöra ihop mig igen. Men det här är smidigare att ha under en rustning för att det blir helt platt. Och samma med underarmarna. Den här fungerar med brynja och sånt. Jag har inte provat med mer än ett harness som sitter ganska löst över. Så det här kan komma att vara lite knöligt. En variant skulle kanske kunna vara att ha liksom snörnäbbar istället så att man har snörda par. Men det tror jag finns nog kanske inte fynd eller förlaga på. Alltså. Nej, det finns inte. Men det är ju ganska vanligt i vanliga plagg på 1400-talet och 1500-talet att man har just i snörnäbbar i par. Så att om man vill ha det så är det troligare på absolut senare delen av 1400-talet. Mm. Och ofta så sitter ju rustningsmodet, det här sitter ju ihop parallellt med vardagscivilmodet. Att kotterier, alltså formsydda skjortlar med knappar, de har liksom samma stil och de klättrar uppåt i längd lite samtidigt som de här gör. Så de rör sig parallellt och därför skulle man om man vill kunna dra den kopplingen också med snörpar. Och det är ju också, det här är ju en pourpoint eller pourpoint, alltså för fästena. Man sätter rustning i den. Där man satt fast hosorna direkt i den också och inte har dem i ett löst bälte. Så det börjar komma under andra halvan av 1300-talet. Det finns två ärmisättningar som är de vanligaste. Dels med alltså som en modern är, alltså som kavajer är, att det är en ärmkulle med ett ärmhål som är som ja, en t-shirt. Så. Det sitter ganska långt ut och sen ser ärmen ut så här. Här uppe i axeln och så går den ner under. För det är lite mer för att det ska nå upp och så är den söm på undersidan. Det här är en modernare form av mönster men har också använts och det är ju en tidigare variant. De mer t-shirtsformade gambesonerna med en axel som här ute är mer åt det hållet. Och ju fyrkantigare arm det är, desto rakare är överkanten här. Då blir det liksom bara en tub som står rakt ut. Och så blir det ganska kantig axel. Och lite svårt att få ner armarna. Sen finns den andra varianten som är tallriksärmar. Grande archets eller något sånt. Och det är det som är på den här. Och som vi har gjort varianter på också. Där sömmen, där ärmsömmen går ganska långt fram. Och samma på ryggen, att det blir som stora skulderblad. Om ni ser. Och det kan gå ännu mer ihop så att det bara är några centimeter emellan. Och det kommer antagligen ur fäktjackor. För att man ska kunna liksom röra sig mycket mer. Och att det är svårt att lyfta en arm om det sitter tajt här nere. Och så har du bara ett litet armhål. Men om du istället har en arm som går ut i liksom en stor tratt som sitter här uppe, då har du liksom en stor rörelsemöjlighet på ett helt annat sätt. Så det är det som börjar komma under andra halvan 1300-tal och förekommer även i civila plagg, tallriksärmar. Och ger mycket större rörlighet och, så att du kan ha på dig en rustning och svinga ett svärd. Nederfållen kan vara rak eller krenelerad, att den är mönsterskuren som vi såg på några av plaggen tidigare. Det var designade kreneleringar för lite ja, estetikens skull. Det vore jättekul att se mer av i Live Sverige. Mer små pimpade detaljer och sånt. Krage. Ofta finns det krage, men ofta inte någon krage. Jag har valt att inte ha någon krage för att jag har hellre en hjälm med brynjekrage och värdering som skyddar. Ger mycket större rörlighet och luftighet runt halsen. Och stoppningen och kviltningen sitter ihop. Alltså hur man lägger de här ränderna. Och det
används ofta för att ännu mer förstärka liksom duvbröstvarianten, som man liksom nästan lite rebens grejer eller så här, förstärker på de här sömmarna ännu mer. Och beror ju lite på tjockleken på materialet också, hur man lägger det och hur mycket man ser ut som en Michelin-gubbe, om det bara är randigt liksom på den ledden eller om man lägger så. Så det är lite av en designfråga, eller hur man vill lägga sömmarna tillsammans med när knapparna kommer sen. Det är lättare att lägga en board längs med kviltningen till exempel. Så det får man känna efter lite själv. Jag har försökt att liksom accentuera och förstärka midjan ännu mer så att det blir den här timglasmidjan. Så jag har raka ränder nedanför och liggande ovanför. Men här är på ett annat sätt. Liksom. Men där kan man liksom leka lite med design och försöka framhäva vissa former. Knäppningen. De knäppningar som finns med knappar har träknappar i sig, träkulor, så att de blir hårdare. Mina är bara linne och liksom hoprullade i sig själva och åtdragna, men de är för mjuka egentligen, så den är ganska jobbig att knäppa. Så det är ett tips, att ha någonting hårdare i dem. På Charles de Blois, tror jag det, så är det platta knappar där bältet går. Och så är det runda ovanför och möjligen nedanför, minns inte. Men så att man kan, de är tillplattade så att bältet och en brynja ska ligga platt över på ett annat sätt. Och så är de runda upp till för att förstärka ännu mer. Det finns inga fynd eller källor på spännen. Läderspännen och sånt. För jag kan tänka mig att det innefattar att du ska antingen kunna hantera järn eller gjuta mässing eller brons. Och du ska ha tillgång till lite läder och sånt. Medans tyg har du massa spillbitar och det är lätt att klippa ut knappar och ett snöre kan du också så här spinna och bara göra en lång lina. Så det är mycket lättare att ha tillgång till det materialet. Även om vävt material i sig är dyrt. Särskilt om man har 10, 30, 40 lager med linne som är handvävt och bara buntas ihop. Och det blir ju rätt dyrt också att man ska ha 30 lager linne. Så någon som är snubbeledare som kanske inte har så mycket pengar kanske har inte så råd att skaffa ett bra rusplagg. Så att den ska skaffa linne för att göra tillräckligt mycket linne för att göra ett skyddsplagg i 30 lager. Det är väldigt, väldigt mycket. Så att det är mycket troligt att den har använt någon ull eller liknande. Men det finns textkällor på så här syr man en 30-lagers linnegambeson. Det är jättehäftigt. Det finns lite olika sätt att sy de här på. Jag har sytt min uppspänd med bitarna i en ram. För det vill jag prova. Det gjorde en bekant till mig. Så jag gjorde en. Jag kommer ta den delen, så får Jill berätta om hur han har gjort på andra sätt. Jag gjorde en träram som hade plats för den största biten, och det var partiet som är under midjan, som var liksom upplagt så. Och då gjorde jag ramen så att den var lite större och ungefär en tygbredd. Nej, det var inte alls. Det är någonting sånt. Sen spände jag upp ett linneparti och sen så la jag lindrev som var 5 cm tjockt på det. Och så la jag ett lager till. För då har jag spänt fast bara det. Jag har en träram här ute i kanterna och så spänner jag upp ett tyglager och då bara lägger jag det på och så kastar jag med stora stygn runt med fultråd. Så spänner jag upp det i en ram. Sen lägger jag på lindrev och sen så lägger jag ett löst lager på. Sen grovnålade jag fast det lite här och var och sen så sydde jag för hand. Så säg att det här är en bit. Så började jag på mitten. Jag använde
grov linnetråd, om jag kommer ihåg rätt, kan det vara 16-3 eller något sånt om man kommer ihåg beteckningen. Vaxade den och sydde med segelsömmarnål som är en så lång, trekantig, inte skärande men upppressande, den är en trekantig spets på. För då var det lätt att trycka igenom och få grepp eftersom att det är ganska tjockt med flera lager. Och sydde bara vanliga förstygn upp och ner framåt. Om man vill säkra lite så kan man ta ett efterstygn, alltså tre fram, ett bak, tre fram, ett bak, lite då och då för att liksom säkra efter extra. Vill man vara ännu rejälare så kan man sy fram och tillbaka eller så att det blir segel, sadelmakarsöm eller dubbelsöm liksom. Och sen fäster i båda ändar så att det inte sliter sig. Sen sydde jag tillbaka och så. Och sen andra sidan. För om man syr allting härifrån så, då kommer hela ena lagret att vandra bortåt. Och syr man så, så kommer det börja vrida sig och så. Så börja i mitten så att den är centrerad och sen sy fram och tillbaka. Vill du tillägga? Nej. Och fäst innan varje. Jag hade även så att jag hade en mall så att när jag hade sytt en bit då klippte jag av den remsan och kollade så att jag hela tiden kunde se det jag hade sytt men kolla att det liksom stämde med helheten så att det inte krympte efterhand. Utan liksom kollade av efter varje linje att den höll sig till mallens storlek. Och när jag syr här då är ju det undre lagret uppspänt. Så alltså blir innerlagret på gambesonen så och ytterlagret blir så. Om jag syr det löst så blir det likadant. Och det båda funkar. Jag tycker det var intressant att ha en platt insida. Och det går inte att ha båda lagren uppspända för då kommer du dra ihop ramen när du kortar ihop. Så kommer den vilja dra sig ihop. Sen när man har kviltat en hel bit och har rejält med sömsmån runt. Då lägger man ut mallen och då kan man med fördel lägga på insidan som är helt plan. Och sen så har man rejäl sömsmån och klipper ut den. Klipper man ut en bit först och sen kviltar den, då kommer den vara mycket mindre sen när man har gjort den. Och därför kommer den inte att passa. Så man kan kvilta bitarna och sen klippa ut dem och sen sy ihop dem. Och när jag sydde ihop dem så la jag vändsydde yttersidan så att det gick in så att man inte ser sömsmånen och sen så sydde jag insidan och la den över ja. Så att utsidan är som man brukar sy på maskin, det blir en söm där man inte ser och sen insidan så sydde jag ihop det och kastade. Det här fördelen med ram är att det är uppspänt. Jag kan sitta vid ett bord och ha det så. Jag kan spänna fast det med tvingar och så kan sitta och jobba med båda händerna upp och ner, upp och ner. Men det tar lång tid att spänna upp det och det är ganska otympligt att ha en drygt en kvadratmeter stor trägrej som jag måste ställa ner bakom soffan eller så. Jag hade med den på familjesemester i bil och åkte i Värmland och la den överst längst bak. Plockade fram den på vandrarhem, satt och sydde. Men det är väldigt häftigt att se den växa ut platt i en broderiram. Liksom. Och sen kunna klippa ut bitar. Mm? Frågan var här nu, hur tjockt är mittenmaterialet? Jag hade 5 cm tjocklek är det från lindrev som man köper från byggnadsantikvariebutik. Och sen så tunnade jag ut det till hälften på vissa ställen och nästan ingenting i armväck. Och så hade jag dubbelt här. Skulle jag göra den igen så skulle jag nog ha ännu mer. För jag märkte att den krympte ihop och liksom det här är inte så tjockt. Kan känna på den sen, men den har liksom tovat ihop sig eller tappat spänsten lite.
Men den funkar fortfarande som liksom vaddering under rustning. Men det känns inte som ett plagg som skyddar i sig om man känner efter. Så jag skulle nog ha ännu tjockare. Jag tycker det är häftigt för att den består av 100% linne. Förutom läderdetaljer som är just för påsnörning. Men det är tygknappar i linne, stoppade med linne, sydd med linne och fodrad med linne. Det är bara lite vax i tråden. Ja. Nu får du. Ja. Nu gick jag över min tid lite. Det är lugnt. Jag har testat på lite olika varianter. Jag har testat med ram och gillar det inte helt riktigt. Jag tyckte det var för bökigt. Jag har även sett på nätet att man kan ha en vertikal stående ram och sitta och sy så. Och det hållet istället för att sitta sy underifrån och överifrån. Så från sidan. Det verkar rätt smidigt, men det är fortfarande en stor åbäcke till grej som tar upp massa plats. Så att jag har dels sytt i maskin och dels nu så är jag på sig min nionde. Och då syr jag fel för hand, precis som jag gjort på den innan. Och det är typ samma förfarande som en ram, men tänker på samma sätt. Man börjar i mitten och vandrar utåt och går så här. Omlott så man inte driver runt materialen. I maskin då så är det väldigt viktigt att nåla som satan. Alltså, många stoppnålar. Mycket. Fördel kan också vara att rita ut ordentligt med en tygpenna som, är, som du kan lätt borsta bort så att du kan se var någonstans du ska sy. Och det är också viktigt då att man syr först, klipper ut delarna sen. Och att du har gjort en ordentlig toal på dig själv som du vet passar. Att, har du gjort en toal, klipp ut efter den, sör ihop delarna. Då kan du ge din nyss snygga gamasonplagg till din 10-åriga kusin. För att det är den kommer passa. Så att maskin går alldeles utmärkt. Dock är det svårt med lindrev och liknande. Så då kan jag väl rekommendera att man använder flera lager av tyg. Och då är det oftast militärull. Alltså militärens filtar som är rätt vanliga. Det här plagget som jag har här är sytt med förhand med flera lager militärens filtar. Det var jättesmart tyckte jag. Sen skulle jag på live och kom fram till att fan, jag har inga filtar. Så att, tänk på det kan jag säga. Ta inte filtarna och ha i förrådet, skaffa nya. Ja, i den här så har jag två lager filtar på kroppen. På vissa delar av armarna så har jag också två. Annars är det faktiskt bara en på mesta ställena. Där det ska vara tunt. Som baksidan av skulderna och sådär. Och under armarna. Så det går alldeles utmärkt. Men med maskin. Köp och filtar. Hand också och filtar. Och för hand är det exakt samma sak då. Fast istället för att. Som med ramen där så får man också nåla som satan. Och har man inte nålar som når igenom så kan man ju alltid bara grovsy. Precis, det också. Tillfälligt. Ja. Så att det sitter. Jag har köpt speciella nålar som jag bara använder för det här. Som är extra långa. Och det finns ju att få tag på. Rejält långa. Och nålar från båda sidor för att vara säker. Liksom. Så att ni nålar både från yttersidan och från undersidan. Och nackdelen då med händerna är ju att du behöver ju använda en hand för att hålla i tyget. Så det blir lite meppigt. Men å andra sidan så om man bor trångt så kanske det är lättare. För att du inte tar upp en massa plats med en stor ram. Liksom. Så, här ser ni delarna på Dubroan. Jag kan säga att man tittar på den och tycker jit vad många delar! Jävlar, det här kommer inte gå. Men många delar, av det här är ju baserat på fyndet. Och många av de här delarna är alltså skarvade. Jag har haft ett visst antal meter av det här fantastiska sidenet från Persien. Och ville ha det här plagget. Men hade egentligen för lite för att kunna göra alla delarna igen. Så att den här delen behöver inte vara uppdelad i tre. Utan kan vara en. Det finns ett företag som har ett mönster på den här. Historical Enterprises. Jag har använt det. Man måste bara tänka på att det mönstret är sisådär. Där är det extremt viktigt att göra en toal innan. För att vissa delar passar inte ihop.
utan du får flytta omkring delarna så att de gör det. Det var väldigt lustigt första gången jag byggde. Och bara, hur i helvete? Det här går ju inte. Det finns ju inte plats. Liksom. Så. Jag på mina tallriksarmar. Ska bara hoppa tillbaka. Här så har jag verkligen inte så många bitar. Utan jag har kanske en kil. Knappt det. Jag tror att det är samma bit. Det är en söm på baksidan. Och sen går den hela vägen runt. Och då gjorde jag testplagg i tyg. Sen markerade jag vad jag ville ha öppningen. Och sen så hade jag en kompis som bara nålade på tyglöst. Och satte det här och nålade längs med armen bak till och bara hit till att börja med. Och så fick jag röra. Går det att flytta? Ja. Nåla om och prova sådär. Så mycket går att göra bara genom att nåla direkt på en person. Och så, inte i person, men på. Och sen prova det i tjockare tyg. Du kan provsy det. Frågan var hur mycket rörelsevidd ska man ha, räkna med på toalen? Ja, jag har inget, eller jag har kanske en skjorta under det här. Ibland har jag ingen skjorta under när jag faktiskt använder den på live. Och gör den större än om ni gör ett vanligt plagg. Men det har du bättre svar. Tänk, alltså gör en toal. Gör rörelserna. Alltså ha plaggen du ska ha under på dig. Gör toalen och så gör du rörelserna du ska göra i ditt plagg. Och var väldigt så här, där strävar det emot. Var, testa mycket. Mm. Så att, om du ska hugga mycket, testa de rörelserna. Att, och när du syr ihop det riktiga plagget sen. Gör det i omgångar och spara som smån. Så att du inte kommer på här att du skulle haft mer. Då kan du sätta på en remsa till exempel, men spara extra liksom, så att det alltid går att ha lite extra. Frågan var, finns något mönster som vi kan rekommendera för det där med att vara lite skumt? Det finns ett mönster som ska vara bättre. Jag har inte använt det. Så jag kan inte uttala mig om det är bättre eller inte. Men Historical Enterprise-mönstret finns att få tag på här i Sverige. Men gör man en ordentlig toal så inser man vad misstaget i de delarna är. Och man märker det ganska snabbt. För det är vissa delar vid ärmarna som är, men det här funkar inte. Så att nåla ihop man försiktigt så inser man var det är någonstans. Har vi exempel på senare gambesoner från 1500-talet? Ja, jag kan ge bilder på det. Jag har tyvärr ingen med mig. Som jag har förstått så blir väl knäckdräkterna i sig gambesoner för att de är så luftiga? Eller har jag fel? Kanske har jag fel. Så det där är en jättelång debatt som man kan hålla på hur långt som helst. Vissa hävdar att det är skyddsplagg, vissa hävdar att det inte är det. Det är många lager tyg. Det är mycket möjligt att det skulle kunna vara det. Det finns inga bevarade exempel. Bara. Här har jag jack chains. Som bara är en remsa med plåt som är ledad. Som sitter och skyddar för direkta hugg från utsidan av arm. Som är en billigare, enklare variant av rustning. Som jag tycker är jättehäftig. För att man blandar material och ser mer och inte bara är en heltäckt plåt rustning. Och den är påsnörd med små snörnäbbar eller läderremmar. Därav pourpoint eller pourpoint. Så det är enklare form av rustning. Direkt på gambe. Måla den gärna. Patinera lite. Akrylfärg. Mycket roligare så här än kritvit och ren. Min som jag har här. Den här är inte panterad. Den här är istället levd i. Så. De blir snabbt äckliga om man inte vill patentera den och har en ful med en gång. Eller levd i. Vad sa du? Precis. Brynjor löser oftast patentering. Mm. Det är fantastiskt. Nu så.
nu är du äntligen klar med ditt plagg. Det är fantastiskt, du har testat det, du har gjort test, du har rört dig i den och du är så nöjd med det. Och så är du på livet och så är det sommar och det är juli och det är 30 grader varmt och solsken. Efter du testat varit ute och slåss i cirka 10 minuter och du håller på att dö för att du får solsting, du har svettat som en gris och livet är jättejobbigt. Finns det något sätt att undvika det här? Eller göra det lite mer behagligare? Gör det. Och jag har testat det här ett antal gånger och jag får säga att det för mig funkar det jättebra. Det finns de som är där, nej men det där är väl dumt. Men alltså jag är beredd att göra ett test för att bevisa att det är bra. Så kan jag säga. Åker ni på Kickstarter i sommar, jag lovar, jag gör ett test med er för att visa att det är bra. Och det är att fukta din gamison på insidan innan du tar på den. Låt helt crazy. Häll på vatten på de ställena där du svettas mycket. Runt armarna, längs korsryggen på ryggen, gärna lite på framsidan. Det är lite helt tossigt med det här med hela vatten, det är crazy liksom. Ja. Nej, vattnet kommer kyla ner dig. Du kommer alltså inte bli lika varm. Du kommer inte svettas lika mycket. Och du kommer inte tappa vätska. Och det funkar. Och man har troligtvis gjort så förr. För att du kan inte överleva och orka slåss i flera timmar på slagfält under värmebölja. Det funkar inte liksom. Jag har slått på ett slagfält på i Italien i 2 timmar i solsken. Jag var död efteråt. Jag kunde inte röra på mig. Ja. Ja. Med det så får vi tacka för oss. Hoppas att ni kommer med någon ny kunskap som ni kan använda för att göra ett snyggare livesway. Ni kan söka upp oss och fråga om det är någonting. Ja. Annars kanske vi står 2 minuter ute i hallen eller någonting sånt. Vi får se hur läget är. Vi har lite grejer ni kan få klämma på. Vi har lite lindrev. Vi har våra plagg som ni kan känna på. Tack!